Det var i december månad som Bianca Ingrosso tillsammans med familjen packade väskorna och drog till fjällen. Dagarna spenderade familjen med att åka skidor och hänga i backarna, samt såklart fota content, medan kvällarna ägnades åt att mysa på det trevliga utbudet av restauranger. Familjen bodde även på ett lyxigt hotell där de kom väldigt bra överens med personalen. Det var därför inte så otippat att på Biancas födelsedag väntade en vacker födelsedagstårta nere i restaurangen, tillsammans med hela familjen som sjöng. Gud, vad är nu detta? Och Theo är lika pigg som vanligt, säger Bianca till sin sömniga lillebror Theo Wahlgren. Sedan var det dags för presenter. Och som vi alla redan vet är familjen Wahlgren, Ingrosso inga snåljåpar. Men denna gång hade Pernilla köpt en sak till Bianca som inte bara kostar en slant, utan som hon även vet att hon behöver. Oj, den är jättetung, inleder Bianca när hon ska till att öppna. Men åh, en fucking airfryer. Oh my god, mamma. Men hallå, det var väl en sån här som Theo önskade sig. Ja men, nu fick du en så du kan laga mat haha, svarade Pernilla. Och nu Bianca kan du göra kyckling, som man gör med mindre en sked olivolja, men det smakar ändå friterad kyckling, berättar Benjamin. Så kan man väl göra muffins, säger Bianca. Av Benjamin fick Bianca en tavla och Theo ville åka tillsammans på hotellet Yasuragi, det är för att du behöver koppla av lite, tillägger Theo.